Kommer oj, bollen rakt i huvudet på en Örebro-spelare. Det är Nordmark som får den bollen i huvudet och ligger kvar på planen samtidigt som Prodell försöker. Han är knockad här, Nordmark, efter den smällen, och då måste man blåsa av. Ja, det är för att det är huvudsmäll där. Man får smällen i huvudet så det kan blåsa av. Och den rensningen träffade rakt in i ansiktet på Daniel Nordmark här från Viktorsson. Och är man inte beredd här och får den bollen rakt i ansiktet?